Tja, Mattias här ifrån Emma och Foto. Jag tänkte jag skulle visa mig själv lite. Jag har förstått att det finns önskemål om det. Så att man ser vem som döljer sig bakom bilderna. Som hamnar på mina sociala medier och min hemsida och sådär. Och jag är dålig på att visa mig själv. Jag är inte superbekväm framför kameran. Jag är mer bekväm bakom kameran såklart. Men ja, här är jag. Så lite nytt då. Sen i våras så har jag bytt hemsidesleverantör. Hemsidan ser väl i stort sett ut som vanligt. Några förändringar har skett. Tyvärr så har jag ju tagit bort bloggen. Och tyvärr så missar jag lite hur man gjorde för att spara alla fina gästblogginlägg jag hade. Jättebeklagligt. Vi får se om det dyker upp någon variant igen vart efter här. Om intresse finns. Men alla bilder finns ju kvar och det kommer nya hela tiden. Så in och titta. Ni som följt med ett tag vet ju lite vad jag fotograferar, men för er som är nya så rör jag mig väl främst inom tre områden skulle jag säga. Det är natur. Och då gillar jag både stort och smått, makro och fina vyer och växter och blommor och vin och allt sånt där. Sen så har vi konsertbilder och då är ju jäkligt svag för festivaler och annan konsert med förvisso, men gärna någonting som jag gillar själv, och då är det ju hårdrock som gäller, hårdrock och metal och sånt där. Så det finns ju tusentals bilder av det att se på hemsidan. Senast har det varit Sweden Rock och Skogsröjet i år. Och sen så fotograferar jag ju människor. Både påklätt och avklätt. I studio, utomhus och så vidare. Det finns också mycket bilder. Och förutom de tre sakerna så sysslar jag en del med gatufotografi och annat med såklart. Så kolla in hemsidan. Förutom att kolla på bilder på hemsidan och sådär, och så har jag också en funktion där jag söker folk som vill vara med i mina bildidéer. Så kolla in det om du är intresserad. För det, man behöver inte ha något särskilt utseende eller vara supererfaren eller någonting. Utan jag tycker det är mycket roligare att främja en glad amatör som gillar mina syften mer än att man ska vara snygg och synas och vara modell så att säga. Så kolla in mina fotoidéer, och har du en egen idé så är du också supervälkommen att höra av dig. Allt är roligt i stort sett, så länge man inte kränker eller skadar eller har något konstigt syfte sådär. Ja, det var väl lite om mig och vad jag sysslar med. Har du frågor eller funderingar så är det ju bara att höra av sig såklart och försöka svara på det jag kan. Och jag lovar att jag ska bli bättre på att sända lite live och lägga upp lite mer på mig så ni ser vem jag är. Kanske under nästa fotosession. Vi får se helt enkelt. Ha det gött, hej med er.